Och poängtera, håll inte inne med något. Ut med allt. Skrik och bli galna. Vi har något. Ja! Vi har ju Monster Jam Freestyle kvar. Ja, då kan det hända grejer.
la la. Thank you.
shaker på 9,1335 som måste slå. Det blir också punktering där som vi alla har sett. Och då får vi se Monster Mad Domination. Har du flippit segern eller ledningen från Peter Nyman och Earth Shaker? Ja!